Hej och välkomna till den andra omgången av Exportsnack Stockholm Global. Här har vi Gustav Lidén från Flatter som jag snart ska introducera. <kör> eh, Stockholm Global är ju en sammanslutning av organisationer som jobbar med företag som vill växa globalt. Eh, men jag tänker inte dra så mycket om alla de organisationerna utan kan få gå med i LinkedIn-sidan eh, som vi har. Eh, så att jag tänker att vi ska gå direkt till dig, Gustav. Men först, Julia Martinsson heter ju jag. Jag jobbar på Almi i vanliga fall som affärsutvecklare. Vi har ju träffats tidigare. Bra. Mm. Och yes. vi, ja, precis. Vem är du? Vad ja, gör du här? Är jag? Är jag? Gustav vet jag, är Lidén, och är grundare och VD i Flattered. Och vi gör skor och väskor. Just det. Som vi säljer världen över. Och i alla varuhus överallt. Ja. Ja, de, ja. Ja. Det finns alltid många fler man vill vara i, men ja. i många varuhus mm. världen över. Mm. Jag såg någon blänka häromdagen på LinkedIn om att ni har eh, Han är precis öppnat någon ny showroom-yta. Ja, ex uh -huh. Det är faktiskt vår första eh, egna space. Liksom. Nu är det liksom rent legalt <laughs> fortfarande Åhléns space. Men, men det är liksom vårt, eh, vår yta uh -huh. med, med vårt brand och där vi bestämmer sortimentet. Uh -huh. Vi har haft gjort pop-up innan men, uh, men det, här är, ja, det här är vår första egna. Ehm, Sen har vi ju sålt ganska mycket till wholesale innan ja. B2B. Men du, innan, man vill ju bara djupdyka ja, direkt. Ja, det in, jag i, så håll, att in i märket <laughs> Men vem är du och varför grundar ni det här av och Vilka var ni och en massa olika frågor samtidigt. Ja, men vem ja, är nej, du Gustav? Eh, eh, jo, jag var innan vi eh, satte igång med det här, då jobbade jag på Finansdepartementet, eller Näringsdepartementet. Så jag har faktiskt rört mig lite i den här sfären tidigare. Ja. Eh, men, men jag var... Eh, det var ju väldigt intressant. Eh, men jag känner nog att just i den rollen jag gjorde var där så vill jag nog göra någonting annat. Jag var lite sugen på att vara lite mer i, i det operationella. Och Hur länge sedan var det här? det här var 2000, Jag var där 2013 till 2015. Jag var faktiskt på Vattenfall först och blev utlånad till, från Vattenfall till Finansdepartementet som ägare av Vattenfall och som bolagsanalytiker. Okay, så du är ekonom i grunden? Eh, jag är ekonom i grunden eller? från Uppsala. Ah. och Sen jobbar jag på eh, investmentbank efter och sen så jobbade jag på Vattenfall. Och sen blev det... Gud, det är så knasig, härlig, mixad bakgrund. Ja. Det älskar jag. <laughs> <Så här laughs> Renässansmänniska som kan allt. <laughs> ja, men... Ja. Men, men, nej, men... Och då var, jag, där, och jag, var väl ganska, jag hade varit liksom ganska... Nu, Vattenfall var ganska operationellt, till viss del, men sen var vi så managementkonsult internt som man var ändå inte riktigt inne i verksamheten mm. utan fortfarande blöt liksom, ovanpå på något sätt. Så jag var ganska sugen på att liksom få lite egen äh, smuts under naglarna. Mm. Äh, och sen så var det min, äh, jag säger alltid men vi är faktiskt inte gifta, men vi var tillsammans i 15 år. Så, så det blir typ sambo, låter så. Äh, men min sambo och äh, hade liksom idé på att starta Eh, ballerinaskoföretag för att hon tyckte att det saknas. Ja, för jag från Finansdepartementet till väskor och skor, det ja, är ju nej, ganska, exakt, vilket exakt. hopp! Så det var egentligen eh, hon, eh, hennes idé att göra eh, ballerinaskor som var väldigt liksom, populärt då. Eh, det började komma tillbaka igen, men, men då var det, hade det en, en topp. Eh, men och så vad heter din, eh, inte fru, idag då, men nej, eh, supersambo? Hanna heter exakt. <laughs> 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 eh, så det var jag och eh, han, så vi pratade om det, men vi tyckte väl att det liksom höll inte, nischen var inte tillräckligt eh, stark. Konkurrensen var för, för stor. För skor Ja exakt, för det mm. var för, för liksom, generellt. Mm. Men så kom vi i kontakt med Isabella Lövengrip och Pingis Ardenius, som ville göra en innesko. Och då tänkte vi att då skulle vi kunna ta vår ballerinasko och paketera den som en innesko. Mm. Och så får vi dem på tåget som någon form av mediainvesterare. Mm. Eh, och sen så kan vi liksom hjälpa till att, att sprida vetskapen mm. om, om den här produkten och varumärket. Mm. Och du, eftersom det är internationaliseringen vi ska fokusera på idag, ja. då hänger jag in en sån ja. fråga här direkt. Liksom så här, visste ni direkt att så här, vi vill ut i världen och de här länderna skulle vi börja med? Eller liksom hur, ja, hur alltså, vi, visste, vi hade en in... ganska nischad produkt och så <laughs> tänkte vi liksom så här, för att få en skala på en nischad produkt, mm. så måste vi nog finnas på många marknader. Mm. Smart! <laughs> <laughs> och då, sen hade vi liksom e-handel från start och e-handel känns ju väldigt liksom borderless. Mm. Det är ganska enkelt att skicka runt om i världen. Mm. Sen så är det klart, vi hade på den tiden då var vi liksom annat. Jag brukar säga att vi har två stycken tillfällen när vi, när vi grundades. Mm. Det var då 2013 och då, och då var vi ett typ av varumärke. som var ganska girly. Om man säger så. Mm, mm. Eh, och sen så har, har vi gjort den ganska, pivoterat till att bli ett annat varumärke, 2017 18 det som vi är idag, mm. som är något helt annat egentligen. Okej, okay, så ni startade typ när då? 2013. 13 Och så 17, 18, då liksom ändrade ni banan lite. Exakt. Eller strategi. Mm. Exakt, exakt. Och ändrade utseendet och det visuella uttrycket. Och, du, fick ni hjälp med det av någon av de här parterna som är i Stockholm Global? Eller av äh, några andra externa? Liksom, äh, eller ja, vi, hade en, vi gjorde om loggan och, och visuella uttryck. Och då hade vi en bio som hjälpte oss med mm. loggan. Eh, sen anställde vi faktiskt en, en kreativ chef i samband med det också. Mm som också liksom fick jobba med aktivt med det här. Mm. Och hade kanske mer än, vi hade väl en idé vad vi ville göra, men hon hade en helt annan struktur. på hur mm. vi liksom fick ihop det här. Precis, Så hur snabbt, liksom, när var ni ute i första landet utanför Sverige? I Nej, handel det var eller det liksom, ganska, ah. ganska omgående, vill jag säga. Sen var mm. det inga volymer riktigt att prata om. Kanske. Sverige var ganska länge största landet. Det var nog först kanske 18, 19, mm. äh, 17, 18, 19 som vi började växa mm. utomlands. Mm. Äh, och det tog fart. Och, <clears throat> Och jag vill säga att det var, vi hade varit e-handel, eh, och sen så till den, så, det som är så bra idag mm. är ju är digital marknadsföring. Mm. Att då kan man liksom på sin kammare hemma sitta och, och göra jättebra marknadsföring i Tyskland, mm. USA, mm. överallt. Det hade jag aldrig gått för. 20 år sedan då man mm. kanske måste känna någon på någon tidning för att sätta en, liksom, ja, ja, en precis. Print annons ja. där. Det måste vara mm. en helt annan lokal närvaro mm. än vad som är möjligt idag. Nu sticker ut på annat sätt. Exakt. exakt. Mm. Eh, sen ska jag faktiskt säga att vi hade även innan, vi fanns faktiskt på Harrods och Selfridges, jag tror det var 2014 eller 2015, vi kom in ganska snabbt där. Men då mm. kom vi in med den här inneskon då på deras longeri. Mm, okay. avdelning. Ja, för att det kan liksom ballerina inne, gå lite åt det hållet. Exakt, en launchware-produkt. Då var det den, den kategorin på uppsving. Det funkar helt okej, okay, men vi var faktiskt inte kvar där sen. Jag tror mm. att vårt, där vi ska vara, är på skoavdelningen. Mm. Än, snarare än, än du, vad var det knepigaste liksom, i, i just internationaliseringssteget? Ja, alltså, Från början, när man är ganska liten och nej och det är så små volymer, då kan mm. man skjuta lite vilt, känns det som. Mm. Sen så ganska snabbt så blir det ganska komplext med, med logistik. Mm. Faktum att Det måste funka för kunden, mm. liksom inte bara skicka och sen så hoppas att det når kunden. Mm. Det som att vi, det, det har vi inget med att göra. Mm. Liksom. Mm. Utan om man ska ge en bra kundupplevelse så måste man ju säkra att vi har en bra leverans hela vägen mm. ut. Och mm. även när vi jobbar med skor så har vi nästan runt 40 procent i returgrad. Mm. Eh, och då måste man ju se till så att den kan komma hem på ett bra sätt också. Mm. Det där är ganska trixigt. Eh, den vill jag också säga, sen allt eftersom man växer så blir det helt plötsligt alltså, Skatte och momsfrågor blir ju jättejobbigt. Mm. Tog ni hjälp där, eller anställde ni folk som hade hand om det? Nej, eller vi har ju en, en, en ekonom internt som, som driver frågorna nu, men, men hon jobbade först, började först faktiskt eh, i våras, så innan har det väl legat på mig, och där har vi tagit hjälp. Mm. Eh, dels i Kina som vi öppnade nu i, precis innan mm. jul, och då var det Business Sweden som hjälpte oss att mm. registrera bolag mm. Mm. där. En av våra samaktörer här, Stockholm mm. <laughs> Eh, och sen har vi faktiskt eh, jag tror att det är Business Sweden som även hjälper oss nu i Kanada med registrering. Mm, kul. Hur många länder är ni i? Ja alltså det, det är så här... Wholesale mest, ja alltså det där är svårt, i och med att det är handel så är det väl liksom så här, vad räknas med att vara i ett land? Om vi har sålt en till El Salvador. Är vi i El Salvador. Då räknas det. Räknas. <laughs> Då är det väldigt få länder vi inte är Nej. i. Men, men jag ska inte säga att vi har gjort något vidare jobb i, alltså mm. det som vi kanske har ansträngt oss för att, att att jobba med är väl eh, de europeiska länderna, nu har vi fått göra ganska mycket jobb med eh, UK med, med Brexit mm. som har blivit en huvudvärk. Mm. Väldigt jobbigt och det känns som att det har gått så snabbt, så här, olika leverantörer, framförallt mm. logistik, har liksom inte heller hängt med på och olika system, att, att Nej, det där verkligen. är landläggningen, vilket skapar väldigt mycket komplexitet mm. och väldigt mycket manuella fel. Ja. Men du apropå det där, det är lite kul ändå. Ja. Vad är det som är, var är det lätt och var är det svårt? För att ni har kämpat i vissa länder, kanske går bra där. Ja. Men jag tänker, då, vilka har det gått lättast i och varför har det gått lättast? Mm, ja, alltså, vissa länder känns det bara så att den liksom, det känns som att man liksom sprider sig ganska brett så är det som att ja, vissa länder, det tar och så får det liksom fart där och så mm. är det någon som plockar upp det och så, så det ena leder till det andra. Mm. Eh, så det finns liksom inget så här, där så vi direkt. Men det är liksom pyser och så pyser det och sen mm. går det bara. Så Tyskland har ju länge varit mm. störst för oss. Nu mm. är det väl, eh, nu är det faktiskt senaste tiden, vilket är väldigt skönt i dessa tider som absolut är tuffare mm. Vad tidigare, mm. är att USA och Kanada går väldigt bra. Mm. Eh, och de är nästan, top. USA är nog faktiskt etta de senaste veckorna för oss mm. Eh, mm. på sajt, inte på whole Och Varför det, tror du? Alltså, just nu, min, min teori på det här är att de inte har en energikris på samma sätt som mm. vi har i Europa. Mm. De har fortfarande hög inflation, men de har inte elpriserna att bry sig om på samma sätt. Mm. Eh, jag tror också att det är tufft i USA och mm. Kanada, framförallt med venture capital vilket gör att våra konkurrenter, som, det känns som att allting i USA liksom, Var det är i Sverige, Europa, gånger tio. Mm. Så aggressivt och upp, belånat och gerat mm. och allt möjligt. Mm. Och Försvinner då riskkapitalet eh, så har de här bo, våra peers i USA inte alls lika mycket pengar att lägga på marknadsföring i samma mm. plattformar som vi också köper marknadsföring. Mm. Och Det här är helt auktionsbaserat, de här marknadsföringsplattformarna. Mm. Så Min teori är att, att ja, antal köpare på de här plattformarna har minskat ganska drastiskt. Ja. Och Supply är densamma, så då faller priserna mm. på mm. annonsering. Mm. Yes, yes. Ja. Okej. Okay. Ha. Ja. Vad, vad, liksom, vad, vad har ni varit mest naiva i? Eh, alltså, jag vad har varit tror att det svårare? Det är mest naiva i, det är väl komplexiteten ändå att, att skicka världen över. Det, logistiken. logistiken mm. Och med det också skatter och, och momsatser mm. Har du ibland liksom önskat att det inte alls var fysiska produkter ni höll på med? Ja, faktiskt. Bara... Faktisk. Ja. Och även bara inom EU, att det, det är jobbigt. Liksom. Man tror mm. att det bara ska vara så här. EU, mm. det ska bara gå att skicka hur som helst. Men så, kommer, så ska man momsregistrera sig på rätt sätt. Men då kommer vi in på roliga saker igen. Ja. <laughs> <ja. laughs> eh, för ni producerar ju i Europa, eller hur? Ja, Om vi ska så här, hur ser ni på lokalproduktion och hållbarhet och hållbarhet? Alltså, vi, vi har faktiskt alltid producerat i, i södra Europa. Mm. Där vi producerar vi, våra väskor gör vi i Italien mm. eh, och sen gör vi skor i Spanien och Portugal. Mm. Eh, och det har alltid funkat väldigt bra för oss. Från början, var det nog, när vi satte igång, så visste vi faktiskt ingenting om skor. Då var det nästan ett måste för att ha möjligheten att kunna flyga dit ganska enkelt. Mm. Eh, vi har faktiskt testat en batch i Kina men det gick inte alls bra och vi hade inte den lokala kontrollen. Mm. På det är faktiskt häftigt att du säger att ni inte var, kunde skor. För jag mm. har från en Sara Lönnroth som var tidigare ansvarig på transit ja. eh, som är en inkubator ah. för eh, bolag inom eh, formindustri, ah. får man säga, och ah. konst och form. Hon sa att det är de bästa skorna, jag sa att jag ska intervjua dig här idag, hon sa att det är de bästa skorna, Other stories. Ha? och ah. Ni, ah, De kul. sitter bra på hennes ja, fötter. Men det är bra, bra. Men nu, och nu har <laughs> vi lärt oss vad det är, så idag är <laughs> ah. vi bra på skor. <laughs> Nej, men nu kan på skor. vi allt om <laughs> skor. Då funkar det, bara vi kunde ha en annan kontroll än vad vi hade tidigare. Sen så har vi alltid, eh, skor är ganska eh, komplicerat på det sättet att det är ganska många storlekar. Nu har vi inte halvstorlekar men det är fortfarande 7-8 storlekar mellan 35 till 42 mm. och, om vi har några sådär. Så, att, så att lager är ju mäckigt och skulle man tillverka i Asien mm. då blir det ofta så att då får du lägga liksom, då får du pulvrisera hur mycket som växa i år och så köper vi in så mycket produkter. Mm. Mm. Här har vi mycket mer kunnat jobba löpande med liksom, vi får nästan påfyllningar varje vecka från mm. våra fabriker. På mm. ett helt annat liksom, just-in-time-tänk mm. än vad vi har kunnat göra om vi mm. hade ä, jobbat med mm. eh, Och Sen från ett hållbarhetsperspektiv, eh, nu finns det jättebra leverantörer i Asien också eh, när det kommer till hållbarhet, och, eh, men, men när vi har satt igång så har det i alla fall såklart varit, man har varit trygg med att, att de leverantörer vi har uppfyller liksom, de EU-standarder vi har med Reach. Och, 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 Ja, allt som mm. man måste uppfylla om mm. man är en, en producerande eh, fabrik i Europa. Mm. Det har också varit ganska skönt, för då har de köpt eh, skinn och då behöver vi liksom, då kan vi förlita oss på att, de, att det skinnet är red certifierat, för att det är liksom mm. de som köper in det till Europa och inte mm. vi. Och, så där. och Det är ganska skönt när man har varit en liten aktör. Mm. Eh, sen eh, är det ju mycket enklare att, att besöka fabrikerna såklart. Ja, och Sen har vi en hög liksom när det kommer till hållbarhet har vi en, en, en väldigt hög ambitionsnivå. Mm. Eh, skor är ganska knepigt på det sättet att det är väldigt många olika komponenter. Ja, eh, om man ska återvinna skor så är det liksom hundratals olika liksom, komponenter av olika material. Men Det, kan, det känns som att ni har så här, tidlös design. Ja exakt, så, så vi att försöker vi... ha liksom att, att vi... köper man ett par skor från oss ska man kunna ha dem så länge som de bara, få ja. de bara håller och håller. Ja. <laughs> och, och framförallt längre än, än, än de alternativen kunden skulle köpt annars. Mm. Det är lite vårt take på det. Ska de köpa, mm. köpa dem ett par skor av oss, mm. så ska det vara bättre än om de har köpt skor någon annanstans. Det det blir också lättare att sourca skinn som vi vet är bra, eh, med bra förhållanden och bra gavier. Mm. Och liknande. Så det har ju liksom hjälpt oss att kontrollera. Det Har det varit svårt liksom att hitta för, tillverkare? Och då tänker jag inte bara i hållbarhetssynpunkt eller genere utan generellt liksom ute i världen. Hur gjorde ni? Hur ni Alltså från början så kom vi i kontakt med, äh, roligt faktiskt, var faktiskt först kom vi faktiskt i kontakt med Per Hållknäckt mm. äh, som, som hade äh, då var han väldigt aktiv, och, och Molly, på den tiden. Så att vi kom mm. i kontakt med deras produktionsagent. Mm, okay. eh, nu var han eh, inte så inriktad på skor, men han hjälpte oss ändå att komma igång och mm. hitta en fabrik som, som funka. den funkar. Den funkade inte den produktionsagenten i längden, för att han som sagt mm. inte var nischad på skor. Och det behövde mm. vi. Men det hjälpte oss i alla fall att komma igång. Nu aktörsdroppar jag lite här, men EEN, Enterprise Europe Network, ja. som är en del i i vår aktörssammanslutning. De hjälper ju till med, med att leta tillverkare. Ja, så det ja, är ju det hade för... hjälpt oss. Det ja, hade precis. Hjälpt oss här. Ja, och så Business Sweden ja. har ja. hjälpt. EKN, har ni tagit hjälp av någonting? När vi tog ett allmilån här, förra... Nu var det ett eller två år sedan. Tre år sedan jag mm. eh, då hjälpte faktiskt EKN oss med garantin. Mm. Så Då var det Almi och EKN mm. som hjälpte oss med finansiering. finansieringen. Ja, Ni har ju verkligen ja, vandrat så att vi, runt, exakt, så det är ett exakt, exakt, exakt. Och Det är alltid lite klurigt för att nu har vi tagit in investerare och vi har mm. ganska många ägare i bolaget. Jag och min sambo är fortfarande störst. Mm. Men det är liksom en kompott av, av olika ägare och då blir alltid att det här med liksom person i borgen och liknande i finansiering mm. är lite knepigt. Att det finns olika typer av väg också, så det är ja. inte så lätt att få det. Och så, så varför ska vissa ha det, och vissa mm. bara säger nej? Varför ska de då inte behöva ha? Alltså ja, det, ja, det, det, det är komplext. Det. Mm. Eh, och då var det väldigt skönt att, att vi kunde lösa det med, med EKN. Ja. Alltså, ja, Annars, apropå eh, riskkapital och investerare, sådär, ja. eh, Connect Öst är en annan aktör ja. som är med i vår <laughs> sammanslutning, eh, som jag jobbar med eh, investerarnätverk. Ja. Hur gjorde ni när ni hittade del, nya delägare till er? Då gick vi ut väldigt brett, eh, försökte hitta investerare som, som passade och hade gjort något liknande. Men mm. mm. vi gick väldigt brett. Vi hade faktiskt eh, eh, det var ju fler än vad vi... Ja, vi hörde av oss till ganska många helt mm, enkelt och, mm. och, och fick knapp på vissa. Använde ett nätverk själva. Exakt, liksom så. exakt. och pratade oss mm, runt och försökte mm. läsa på vem som har gjort olika mm. investeringar som skulle kunna vara intresserade i något liknande. Mm. Och, och den hade ju mer nätverk än tidigare då? Exakt, det, jag tänker exakt. De som du har nämnt tidigare också, Per och, och, och Company. Exakt. Mm. Mm. Eh, så det var på den vägen. Så då fick vi några på, på koken som var intresserade och sen så blev det Spiltan till slut. Mm som vi tyckte att vi hade liksom bästa line här. Med. Mm, mm. Och det har funkat jättebra. Har ni letat kapital utomlands också? Eller är det svenska? Nej, vi har, nej, vi har väl flörtat med, mm. med folk utomlands. Mm. Då sökte vi nej, sökte pengar då sökte vi faktiskt utanför, både Tyskland och Danmark och liknande, också. men mm. nu blev det spilt. Jag mm. några möten i, mm. med några danska aktörer och någon, någon tysk också, eh, om jag minns rätt. Men mm. sen så landade det ändå på spiltan. Sen har vi haft, varit uppvaktade av, av titt som tätt amerikanska mm. bolag, men det har liksom inte blivit något... Eh, Vad är det knepigaste där? skulle du säga? Alltså, nu har det varit storleksmässigt att det inte varit perfect fit heller. Mm. Mm. Eh, sen är det väl, såhär, man, det är väl kul att bli liksom uppvaktad av dem, ja. men jag tror ändå att det blir liksom <laughs> lättare att driva bolaget som vi vill om vi har en aktör här som liksom, mm. har en bra relation med än att man sitter på andra sidan Atlanten. Det skulle säkert öppna jättemycket dörr och varit bra på mm. sitt sätt. Men det hade också ställt andra krav på, och jag Precis. tror den fasen vi har varit hade passat bäst med. Mm. med När ni har gjort det, så får du komma tillbaka, för får vi fråga frågor om, om den eh, ja. processen sen. Ja. Då. Ja. <laughs> mm. eh, men flattered-namnet blir jag eh, också väldigt nyfiken på, hur det kom så att ni nämnde flattered. Ja, mm. alltså, det var i för att vi hade eh, Berlinaskor från som då heter på engelska flats. Ja oh, och jag bara såhär flärt... smickrad. Ja, alltså, det, det, alltså, det blir det en ordlek av smickrad och att <laughs> ja, vi gjorde flärts. Ja, såklart. Eh, uh, så det var på den vägen. Uh, så det blev Varumärkesbyggande mässigt utomlands kontra Sverige. Vad skulle du säga, liksom, är det skillnad? Med, i, med, utomlands, vilka andra länder, hur man tänker så? Eh, med vårt namn eller vårt varumärke? Ja, jag både, allt, ja det hänger ihop. Tänker ja, jag alltså, jag uh, tror nästan att man kommer som svensk aktör utomlands, det är nästan lättare att bli liksom, Ska man, säga, liksom high, man blir liksom coolare bara för att man kommer från Sverige det, det är som, en exter, så ja, ja. som en extern aktör. Så att det blir lite mer så här spännande nytt, mm. känner vi. Mm. Att det du fortfarande håller i sig. Men sen har vi haft jättebra aktörer, andra aktörer i Sverige som liksom verkligen har kattat mm. gången innan. så att, så att det, det är väl lite det man, man kapitaliserar på också. Mm. Om vi inte ska prata konkurrenter utan äh. inspirerande medbolag. Ja. Vad skulle säga att ni har, har ni haft någon liksom så här, ins, ja, men inspiration av andra bolag? Både svenska och utländska? Vi försöker gå vår, vår egna väg såklart. Sen finns det en hel, hel del. Vi liksom. var ju ganska tidiga i e-handel och, och gjorde liksom vår D2C. Mm. Eh, nu säljer vi Holtzell också, men vi har ju ett, ett upplägg där vi är liksom så här, det ska vara lite färre mellanhänder, mm. lite mer value for money. Mm. Eh, vi håller en prisnivå som är lite lägre än, än kanske de klassiska svenska okay. mål mm. och Det kommer väl då från början med de amerikanska D2C-bolagen som öppnar som Everlane, mm. Warby Parker, mm. eh, Glossier och de som liksom började något år innan oss. Mm. Så det är klart, det där har vi tittat ganska mycket på, den modellen. Mm. Mm. Ja. Sen så det är det väl såklart liksom från Sveriges perspektiv så tittar man ju på de bolagen som har lyckats bra inom vår sektor utomlands. Mm. Och det har såklart varit Acne mm. var väl bäst tidigt mm. ute. Om man inte kollat på H&M eller mm. Koss. Eh, nu en annan, alltså, ja, Totem gör det jättebra utomlands också. Mm. Ganska eh, bra. Ja, exakt. <laughs> väldigt bra. Väldigt bra. Alltså, också väldigt bra där mm. vi också vill vara, liksom, i Kina och liknande, i mm. Asien. Ja, är det så, att då, träffas ni och har mera liksom, små Uh, <laughs> nej <laughs> ja, Jag har okay. faktiskt in, jag är med lite, men ganska många, inte med alla varumärken, men vi är ett gäng som ändå ja. håller kontakten. Ja, ganska bra och, och hjälper med. Mm, det är bra. Ja. Uh, okay, och hjälpa varandra. Okej, pengar, är det en drivkraft? Är det något annat som, Vad driver dig? Alltså jag tror inte Eller pengar i, i grunden eh, driver mig. Inte. inte. i grunden, men Det, driver. Nej, alltså det är klart att, jag tror det här, det driver. som driver mig nu det är att skapa någonting bra, någonting liksom, något man är stolt över, mm. eh, Något som är bättre än det som finns redan. Mm. Eh, både från liksom ett hållbarhetsperspektiv mm. och från ett kundperspektiv. Mm. Och, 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 och sådär. Eh, sen så är det klart, eh, pengar blir ju som ett blodomlopp i ett företag. Så att mm. Dels måste jag för företagets skull för att vi kan ha roliga saker och bättre mm, investera, saker. In, återinvestera. Eh, <clears throat> så är det klart att det är behövs. Och sen så in, in the end of the day så är det klart att det är kul med pengar. Ja. <laughs> så är det. Mm. Eh, och vad, skulle, liksom, om, vad önskar du att, om jag går och frågar någon på stan, liksom så här, flattered", vad, vad hoppas du att de säger då? Alltså, vi har ju våra tre värdeord. Mm. Vi försöker jobba in med och med och det är liksom vår persona. Eh, som är liksom, om om flörtet vore en, en vår mm. kund, liksom, mm. om man skulle spegla det så, så att säga det att det är det independent, smart and conscious. Mm. Eh, och, är det en kvinna då? Ja, eller? Men det, är en kvinna. Eh, det är det. Vi, eh, har gjort. Ja, men det, det är liksom inget snack om saker. Det är liksom, vi mm. gör till vår eh, kund, mm. som i dagsläget är kvinna. Mm. Eh, sen är det såklart, eh, vi är ju liksom, vem som helst kan få bära våra skor. Sen har mm. Vi liksom, vi gör upp till storlek 41-42, så mm. bara där har man mm. en viss begränsning mm. i vem som kan bära dem. Och det här independent, det är liksom våga gå sin egen väg, trygga sig själv. Mm. Mm. Eh, och smart, det är väl också att knyta an till det och a, att man liksom vill investera i ett bra hantverk, mm. någonting som kan hålla under en mm. längre tid. Mm. Eh, också uppskattar att nu ska jag inte säga att våra skor är billiga på något sätt, mm. en, en, en boot kostar runt 3000 kronor, så att det är mycket pengar för många, men det är ändå ganska bra value for money för det man får, mm. att, att man värdesätter det och, och förstår det. Mm. Eh, och så att man är medveten och, och gör liksom genomtänkta val, mm. eh, också knyta an till smart, men också till hållbarhet och liksom vad som är bäst för planeten. och så vidare. Så att. Mm. Det är det vi försöker. Liksom, mm, det fina ord. Ja, tack. Mm. <laughs> eh, är det någonting som liksom har med på arbetsplatsen också? Liksom man tänker så här, hur är det att jobba på Flatter? Där hela de bitarna? Ja, alltså också. Vi försöker eh, såklart integrera det så, så mycket som möjligt. Sen har vi våra liksom, core values också. som är liksom, medifrån, så här, Vilka är vi? Från mm. ett liksom, mm. gäng, liksom, vi som jobbar här. Mm. Eh, för det är också viktigt nu för tiden. <laughs> ja, men, absolut, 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 och man vet vilka, vem man är liksom, mm. och vilka vi vill liksom, Fem ska det väl vara vem man är snarare än vem man vill vara. För att mm. Det är lätt att sätta så här att alla, det är här vi vill vara, men mm. vilka är vi egentligen? Liksom, och hur ska mm. man vara för att passa in här? Mm. Eh, så Det är såklart också någonting vi, vi jobbar med. Mm. Eh, och då försöker man framför liksom, allt liksom, genomsyras väl av den här entreprenöriella mm. stämningen och att vi ska liksom testa, våga testa, våga vara först och, mm. och göra nya saker. Oftast där kanske vi också har märkt att det finns eh, möjligheter om man vågar Mm. vara snabbfotad och och, och, mm. och det är sånt som bygger bolaget liksom exakt. inifrån. Exakt. Eh, för, nästa gång ska Enride komma hit. Ja, vad kul! Ah. Spännande. Ah, det är ah, helt annan bransch. Ah, eh, och då är det han som, nu vet jag inte titeln helt och hållet, Nej. jag känner honom lite ah. grann. Ah. Eh, han eh, jobbar ju med HR. Ah. Liksom. Ah. HR-chef, tror ah. jag. På. Eh, så jag tänker med rekrytering och sånt där, ah. eh, hur, eh, hur eh, vad är det svåraste där och hur många liksom vill ni ha i USA om några år? Det kanske ni inte ens vill? Säg, prata ja. Men alltså, vi prata lite. det är, ju, HR är såklart, och framförallt allt eftersom vi växer, nu har vi liksom varit i en skala, vi är mellan 15 och 20 personer idag. Beroende på lite hur man, hur man räknar. Och det är vi fortfarande ett team där man kan liksom se alla och man kan liksom hålla ihop det genom att bara mm vi är tillsammans. Mm. Liksom. Men det blir om och mer utmanande såklart, allt som vi växer och allt som det blir liksom lager av... Ja. Har ni tagit hjälp där hittills? Liksom alltså, rekryteringsfirma? Har, eller nej, liksom vi har gången. gjort, det. vissa rekryteringar har vi tagit hjälp ja. eh, av rekryteringsfirma. Sen har vi vissa positioner har vi ganska enkelt, för att vi, vi är tacksamma att vi är ett, ett konsum, consumer. Mm. Vår märke, mm. så att vårt varumärke är välkänt. Och Enride, ska vi säga, det är lastbilar, ellastbilar får ni googla ja. upp till nästa gång. <laughs> Cliffhanger. asbra! Ja. Oh, så, <laughs> ah. eh, eh, så då har vi haft relativt lätt, men vi försöker ha ett ganska internationellt team, liksom, mm. eh, engelska så mycket som möjligt på kontoret. Mm. Vi har en, en hel del eh, anställda som inte pratar svenska, mm. eh, så man försöker bygga en liksom, så, så internationell Mm. kultur som möjligt på kontoret, dock här i Stockholm. Jag tänkte precis säga, uh -huh. hur, hur mycket jobbar ni remote, då, apropå tiderna som har varit? Och liksom, hur tänker ni där? Det är ju alltså, vi har varit ganska flexibla. Men, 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 eh, nu har vi att man jobbar två dagar i veckan inne på kontoret. Mm. Eh, sen har vi någon som, som flyttade på sig under, under pandemin, mm. som jobbar mer remote, så att eh, mm. hen kan inte vara på, på kontoret mm. två dagar i veckan. Men, men det funkar ändå bra. Mm. Vi är liksom en bra mixare. Och jag tror på något, vi kommer nog fortsätta jobba i det här hybrid Mm. två till tre dagar i veckan mm. eh, på kontoret. Man får vara hur mycket man vill, men att man har den flexibiliteten. Men vi kommer nog inte växa med att, att, fler kommer liksom, någon, att vi bara anställer någon, någon annanstans, som alltid Ni är kom, liksom, Inte det. Alltså, det är såklart, ska vi, ska vi ha ett eget kontor i Kina eller ska ja. vi ha ett i USA, då måste man ju börja. Jo, jag tänkte det. Jag vill inte men, det men jag tror inte vår strategi är bara att nu, nu får man sitta var man vill, vi är full remote. Nej. Utan då ska vi ha strategi att vi, vi ska ha ett ja, kontor är det i det USA, är liksom, för att den ska jobba med ja. i USA. Har ni några sådana, liksom? nu kastar vi ut några hit och dit? Ja, alltså, vi är har väl, eh, det kanske är hemligt. Nej, så det, det som skulle vara logiskt för oss, det är, vi har ju eh, produktionsagent, eller inte agent, men produktionskonsulter som jobbar i, vid fabrikerna vid oss, liksom, allt mm. eftersom man växer. Det kanske funkar jättebra att, att det fortsatt är externt. Liksom, mm. för att, för att, men, men det skulle vara det som är liksom, logiskt allt eftersom. Sen har vi liksom, har vi tagit in konsulter som driver vår webbshop i, i Kina? Mm, för många län, precis, du svarar inte på det, hur många länder det var i. Du sa liksom nej, pass men alltså på det, det, men det blir så, Om man skickar, om man säger att man skickar överallt. Blir, men nej, man men ska ungefär, säga, där vi är stor, då. eller där liksom, det där make a difference. Liksom. Två då är eller tjugo? Nej, eller... men över tio kanske. Ah. Eh, tio, och där vi liksom har ansträngt oss för att liksom, hitta lokala mm. och hitta. Mm. Sen så skickar vi överallt och det är ganska tacksamt med DHL och liknande. Att, att det funkar verkligen mm. överallt. Mm. Uh, men men alltså, top, våra topp fem det är nu USA, Tyskland, Sverige, eh, Kina och nu tror jag Kanada är topp mm. fem också. Men, mm. uh, och där vi ser mest tillväxt nu är i Kina och USA först. Mm, mm. Och då är det, någon av de länderna, det kommer, ett par av de som ni kommer välja då? Ja, i så fall, om, mm. om, vi, om vi känner att vi behöver göra mm. det. Vilka tre av dem? Det måste svara. Ja, men jag tror i så fall alltså, Kina skulle väl vara det mest logiska, för det har vi redan ett team som jobbar mm. med sajten, mm. som är liksom, på konsultbasis. en extern, mm. eh, ex, externt företag. Mm. Så Det hade varit det som är mest logiskt, att vi skulle på något sätt... Liksom, finnas där. Finnas där. Mm. Eh, nu har vi en hel del eh, eh, kineser som jobbar för oss i Stockholm. Mm. Så det funkar bra ändå, liksom. som mm. kan talk till talk mm. och förstå marknaden mm. med lokalt perspektiv. Mm. Men det skulle vara det som är mest logiskt. Mest. Sen är det såklart ganska komplext också. Man vill inte heller bara, Det är så lätt när man växer att man bygger på sig så mycket komplexitet. Verkligen. Och det är man ju nyfiken på mycket. liksom... Hur mycket budgeterade ni för det? Men det är väl en annan intervju. Ja, men, ja, men, liksom, men Det, hur det, det drar ju snabbt år? iväg med ah. bolag där, bolag där, ah. och framförallt när man inte bara behöver momsregistrera sig utan faktiskt ah. bolag och då ställer det krav på redovisning, det ställer krav på mm. kanske göra något form av bokslut. Mm. Det, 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 då, det, växer, mm. det blir lätt att det bara mm. så här... Mm. Man får tänka till. Var det man där Business Sweden man kom in och hjälpte till? Liksom, ja, strategiskt att välja hur ska vi lägga upp det här? Ja, men, men precis. Mm, precis. Mm. Sen är det väl lite upp till oss också i, i dialog med Business Sweden. Att, liksom, hur mycket tror vi på det här? Liksom, mm. Är det värt det att göra det här? Ja, men precis. Bara kunna göra rätt vägval. tänker jag är superviktigt. Ja, stöd ja, precis, på. Precis. Mm. Sen är det såklart så Business Sweden också. Det, det är jättebra att kunna bolla med, det med så här lokala företag. Alltså, typ vad finns det faktorer för eh, att ha rätt eh, lokal eh, moms i varje delstat mm. i Kanada mm. och USA. Liksom. Vad är det för, som kunderna vill ha och vad är man van vid? Mm. Ja, det är ett jättevärde att få ja, det. Men verkligen, verkligen. Ja. Så det. har också varit mycket, Trots att vi inte har gjort projekt kring det så har det varit mm. ett bollplank runt hela vår mm. resa. Ja, mm. det är ju det för att liksom göra en snygg avrundning mm. här. Då. Det är ju det som är det fina med det här gänget, liksom att man bollar till varandra och blir mm. ett bra team mm. runt bolagen som ska mm. ut. Mm. Eh, liksom. så att det är ju, det är ju Superbra att du sitter ja. här och berättar <laughs> om hur ni har fått stöd ganska för att Just att regera bolag och den här är, är liksom, processen som är också ganska skönt. Och Det är därför vi har valt Business också, för att Man vet liksom att man får en, en med liksom, inga andra intressen än att hjälpa mm. oss att, att i det här bolaget. Mm. Och Det är väl det som är tryggheten. Att det finns liksom ingen gömd agenda om att vi reggar de här för då kommer vi öka med den här känslan sen och Exakt. då behöver de hjälp med oss sen så då kan vi sälja den här känslan också, XYZ. Ja, och ha neutral partnerbollar. Exakt, och du, att man aha. har den här neutrala. Det är det här jobbet mm. eh, de hjälper oss med. Mm. Men vi vet att de har ingen agenda att sen sälja XYZ till oss eller något på andra sätt. Sen, liksom. sen ja. finns andra kringtjänster sen om vi vill ha men man mm. är liksom inte bunden att, att gå med den parten om man inte vill. Nej, nej det är ju Fantastiskt, ja. verkligen. Mm. Uh, och den neutrala parten har du ju hos alla de här aktörerna, så det är ju det som är så himla skönt. Ja. Verkligen. Ja. Um, så, uh, mm. Du Gustav, jag hade velat sitta här med dig i tre timmar till, fem mm. timmar, eller liksom. <laughs> jag Jag har massor med mer frågor. Ja. Men tiden, tiden är slut. Ja. Uh, så att, uh, Vi får ta vidare på andra sätt uh, och välkomna dig tillbaka kanske här om ett år, ser jag som har hänt år, massor. Yes, mm. yes. Så, <laughs> <laughs> ja, tack så mycket. Tack, tack. för att ni har lyssnat. Va, mm. tack hej.